skall inte söka efter meningen med livet eller med interneringen. Du skall bara lyssna på regeringen. Skall älska pengar med skavall, för med pengar kan man köpa allt. Ett tomtet hus, en båt och en bil, en häftig look och en trendig stil. Du ska leva i nuet och inte i din bur. Av ödet som aldrig genererat ur, radera tiden och bli till evighet och dränkas i ett hav av ensamhet. Och du ska bara lyssna på regeringen, och du ska inte söka efter meningen med livet eller med interneringen. Du ska bara lyssna på regeringen. Och betrakta världen genom internet. Du ska inte fundera på frihet, ingenstans vår blåa planet. Du ska alltid vara helt vaccinerad och med chip under huden markerad. Du ska vara glad och aldrig frustrerad, visa alltid att du är imponerad. Och du ska bara lyssna på regeringen, och du ska inte söka efter meningen med livet eller med interneringen. Du ska bara lyssna på regeringen. Yeah.